16 éven aluliak számára nem ajánlott. När jag var liten trodde jag att jag var något speciellt. Jag hade en massa olika idéer om mig själv. Men sen blev jag vuxen och fattade att jag är bara människa. Kan man verkligen lukta hur folk känner? Ja. Skam. Skuld. Vrede. Jag kan känna sånt. Vem är du? Vem kan du inte känna till? Om du är annorlunda än andra så är det för att du är bättre än dem. Jag hade fantasier om att Elbo brukar dansa här. Som i sagorna. Är det mänskligt att tänka så? Jag vill inte leva som jag har gjort. Du och jag, vi har en uppgift. Thank you.